3, 2, 1. Start! 80. Höger 2 minus över krön. 150. Krön 80. Öppen vänster rätt i vägskäl. Hinder inner. 100. Ska se. Höger 5 plus över krön. 80. Höger rätt i vägskäl. Hinder inner. 80. Krön 180. Höger 4 plus över krön. 120. Vänster 4 plus över krön. 120. Vänster 3 halvlång. 40. Höger 2. Krön 80. Krön 50. Pass upp. Krön ner 30. Öppen vänster rätt. 50. Höger 2 minus 30. Höger 2 minus 30. Öppen höger rätt, hinder inner. 180. Ja, kom igen. Krön 40. Vänster 2. Sten inner. Trång till höger 4 över krön 30. Ja då. Höger 4 över krön här. Höger 3 minus 30. Är höger rätt i detta fan? Ja, förlåt. Krön 150. Pass upp, stopp lyft, håll vänster. 150. Lyft 80. Vänster 6 till höger 5 plus över krön. 100. Lyft 60. Krön 60. Pass upp, stopp lyft. 400. Vänster 1 minus i vägskäl. Höger 4, lång 50. Vänster 5 minus 120. Vänster 4 minus 80. Höger 4, ny på 2. Plus i vägskäl. Ny på 2 plus i vägskäl 60. Lite krön till vänster 5 plus. Mål. Vadå? Det blev rikt på din säga. Nej.